Ja, kära vänner. Solen lyser på oss. Ljuset från verkligheten. Ja, vi hade föreläsning igår kväll. Den var synnerligen lyckad helt enkelt. En fantastisk turné här. Det blir bara bättre. Otroligt nog alltså. Ni ska ha stort tack, ni som är där och alla ni andra också, för att ni hjälper till med det ni gör. Och då skriver vi den 3 september. Så långt har det gått nu. Ja, 2021. Och då, mina vänner, då är det dags för ett fredagsmys. Det här blir rätt håll. Nej, så. Okay. Fredagsmys. Ja. Och vad ska man säga? Det här går fantastiskt bra. Jo, otroligt bra alltså. Man kan även säga att jag hittade mina glasögon igen. Ja. Men ni kan aldrig gissa vad de var. Vi tänker inte tala om det heller. Jo, det tänker vi göra. Ja, det är klart att de låg i kavajfickan. Jag har inte kavajen varje dag. Ja, så kan det bli då. Ja, uppenbarligen. Ja. Det kan glömmas en hel del grejer. Ja. Om man pratar om för stora saker, då blir det mer glömda grejer. Åh, herregud. Ja, då kan man glömma tandborstar och allt möjligt. Ja, det kan man göra. Men vi lämnar det. Ja, vi lämnar det. Vi är på väg till Norrköpingstrakterna. Mm. Föreläsning på söndag i någonstans runt Söderköping till. Och ja, det är som vanligt ganska mycket fullt. Men ja, som sagt, det står på turnélistan och hör av er till arrangörer om ni är intresserade. Om det finns eventuella platser kvar. Men ja, men som det, sagt, det är som det ja, är. Ja, de har sagt länge att det är fullt. Just nu. Ja, sådär. Så att, men ja, det är ju faktiskt en omständighet som vi inte alltid har levt under. Nej, inte hela tiden. Nej. Mm. Ja. Det har ju varit några föreläsningar tidigare kanske som inte har varit riktigt lika välbesökta. Det har varit några föreläsningar. Det var ju tur att vi kom så några. Ja. Ja, det hade ju helt enkelt varit mer praktiskt att sätta sig på lokala pizzerian. Det är inte annat. Ja, men det hade sett lite dumt ut kanske ur ett inspelningsperspektiv. Mm. Kanske. Ja. Men som sagt, nu är det full fart. Ja. Jävlar min låda och folk är det så är helt otroligt. Och vilka det... människor. Ja. Vilka människor. Mm. Fantastiskt. Det så måste man säga. Det här är otroligt att vara med om. Ja. Faktiskt. Jaha. Här i Sverige har vi en del olika aspekter på olika saker naturligtvis. Som en konsekvens av vår geopolitiska belägenhet med kärnan i den djupa staten. Rätt tätt in på knuten skulle man kunna säga. Och ja, det här bygger ju som alla vet vid det här laget på härska genom söndring. Och då måste man ha indelningar. Det måste man ha. Och Sverige är ju absolut särklass i de här sammanhangen. Man har ju till exempel minoritetslagstiftningar för likabehandling. Åh, det är så, man tror inte det är sant. Jag menar, särskiljande lagar för likabehandling. Vad sägs om att bara behandla alla som människor? Det skulle kunna vara en lösning. Men det verkar inte liksom ligga riktigt i någon ram för intresset. Det är inte den populäraste lösningen, jag har inte varit på länge så. Men det är ändå så verkligt nu beskaffat. Ja. Mm. Och nu har vi haft sameting. Ja. Mm. Hedrade av kungligheter och inte allt. Ja. Ja. En fråga som reser sig där lite omedelbart är ju det där med antisemitismen. Mm. Antisemitismen. Den... Att de inte har slagit mynt av den. Mm, det är märkligt. Faktiskt, ja. Mm. Det är ju samma typ av särskiljande lagstiftning som indelning betraktad. Mm. Där man definierar någonting som någonting som är infinit. Liksom. Mm. Och ja, det är väl i princip bara alltet som är oändligt. Ja, faktiskt. Ja. Ja. Det mesta andra är... Det är liksom, vad ska man säga, det är lite gudshybris över det här tycker jag. Något, faktiskt. Faktiskt, ja. Faktiskt. Mm. Ja, och nu har vi haft då någon politisk ledningsförändring alltså i det här sametinget. Och nu vet ju inte vi riktigt vad det innebär, men det finns ju liksom olika modeller på samiterna då. Ja, sameiterna. Ja. Och det här är ju naturligtvis ett
jävla konstigt spektakel. Ja. Ja, men det är svenskt. Det är svenskt. Det är konstigt spektakel, det är ett konstigt land, det är svenskt. Det, ja, jag vet inte om det, det är liksom... Folk måste fundera lite på det här och komma, komma till insikt om att det här verkar jättekonstigt alltså. Mm. Det verkar jättekonstigt. Och det är naturligtvis väldigt, väldigt tacksamt att korrumpera den här typen av grupperingar då. Naturligtvis. Ja, det är inte det svåraste. Nej, det är... Kan det, man... det är ju också så fort du får gjort en indelning också. Då vill du egentligen bara muta en. Den som sitter högst upp. Ja, men givetvis. Ja, det är som vilken fackförening. En fackföreningsordförande bör vara försedd med antingen stackel eller en rejäl muta i fickan. Ja, det blir billigast så. Det blir billigast så. Helt enkelt. Det är billigare att betala en än andra. Liksom. Ja. Vilka fulingar. Ja, jävla. Mycket osnyggt. Ja, precis. Faktiskt. Jaha. I USA, vi hoppar lite till USA. Mm. Och ska vi ta lite covid-tid då kanske för en gångs skull. Eller ja, i alla fall. Ja. Så har man då i Ohio haft en domare som har tyckt till lite grann här och ja, beordrat då ett sjukhus att så att säga behandla de här covid-19-patienterna med ivermektin. Det här är ju nästan som, ja, ska man säga, gamla häxbränningar. Så får man inte göra. Helt enkelt. Det här är att häda i Guds hus. Guds hus heter i det här fallet Investor och läkemedelsindustrin. Mm. Så får man inte göra. Inte enligt dem, nej. Men grejen är att så måste man göra. Ja, men så kan det vara om man ska bota folk. Ja, ja, och det finns ju ett antal läkemedel som faktiskt går att använda. Det verkar ju så, ja. Faktiskt. Det verkar faktiskt vara så, ja. Faktiskt. Mm. Och det kanske man skulle ta fasta på och utreda åtminstone. Och så att säga på sakliga grunder klargöra vad fan som gäller i de här sammanhangen. Men den viljan verkar vara flugande skogs. Mm. Den är inte mest framträdande. Nej. Ja, eller det står i björkbacken och växer eller till stå, sig, tror jag. Ja, just det. Så var det ju. Mm. Ja. Det kommer då. Det är dags för, ja, vad ska vi säga? Joe Biden att träda fram på scenen när vi ändå är i USA. Och han kallar då naturligtvis den här evakueringen från Kabul för en extraordinär succé. Och klart han, ja. Den utgör märket då för den era där ja, USA försöker erövra omvärlden med militärmakt. Mm. Den är slut enligt Biden nu. Den är slut enligt Biden nu. Och det är ju för sig sant. Ja, det är det. Men det var väl det en annan neokonservativ eller krigshök då i... USA som tyckte det var ganska dåligt uttalande. Mm, Och man kan väl säga att det, ja, det militärindustriella komplexet. Det, men de tycker ju det är en skitdålig idé. Det behöver man inte vara kompani för att förstå. Liksom. Han verkar hela tiden fortfarande göra saker som ligger i linje med vad han inte borde göra. Ja, från djupa statens sida. Ja. Han gör saker som jag tycker är klockrent bra. Han är hur bra som helst. Jag får nästan lust att krama kan. Men det är väl nästan så att det börjar bli lite svårt att se hur de ska kunna spela det här så mycket längre nu egentligen. Men såklart, men alltså, så länge det går och bär, då kommer han att flyga så att ja, säga. Och så länge de har Kamala Harris som alternativ. Så... Ja, som påtryckningsmedel, ja, precis. Alltså. Det är inte så många som vill ha Kamala på det. Nej, inte. Hon var ju nere i Vietnam nu och trodde, ja, hon trodde det är svårt att säga, men officiellt då så trodde hon ju att hon la blommor till ett minnesmärke över John McCain som blev tillfångatagen där nere. Han satt ju där nere i 5 år vid namnkriget. Mm. Det är ju bara det att det här, jag menar, kom igen, det där och monumentet och hon la blommor. Ja. Tror det eller ej, men det var faktiskt ägnat åt de människorna som fångade honom. Inte fånge. Men Kamala lyckades missa det av någon ja. Outgrundlig optisk anledning. Ja, det är fantastiskt helt enkelt. Ja, det är helt makalöst. Ja, här i Sverige har vi stackel på i stor utsträckning. Det verkar onekligen så. Det går inte att komma runt med hänsyn taget till de artiklar som nu kommer i Expressen, Aftonbladet, Svenska Dagbladet och Dagens Nyheter. Ja. Det är helt otroligt. Ja. Ja, vi har ju en Dagens Nyheter här på gång. Det finns en hel del nu. Ja. Och ja, det här är... jordens genom tidernas största folkbildningsprojekt. Helt enkelt. Det handlar om optiken. Det handlar om att skapa en bild hos människor för vad det här är för någonting som de ser framför sig. Så att de kan utgå från den bilden. Det går inte att ta det här med ord och förklaringar.
Det är så att de är inte tillräckligt bildade, kan man säga då. Mm. Och ja, det behövs alltså enkla stora bilder med huvudfotingar på. Det är svenska. Vi är på huvudfotens stadie, det är vi. Så är det verkligen. Ja, men eller hur? Men det tar alltså, är inte det, det gulligt? Jo, det är faktiskt jättebra. Ja. Vi är i alla fall rätt nöjda med tillvaron i den här utvecklingen. Ja. Vi har inte ens varit i närheten, skuggan av en chans i de här sammanhangen. Mm. Och ja, det pågår alltså i USA en rad olika parallella förlopp i det här när det gäller den här opinionsbildningen. Och man rör sig snabbt framåt nu. Och vi ska väl inte kliva för långt över skacklarna. Då har vi förstått då. Eller låtsas vi har förstått i alla fall. För vi vill ändå göra som vi vill. Ja, men vi vill samtidigt inte framstå som tröga. Nej. Men vi vill ändå göra som vi vill. Ja. Och vi tänker inte ta en enda millimeter skit mer än vad vi behöver. Nej. Och vi tänker definitivt vara de som går först för att förklara hur det har varit. Ja. Så ingen ska kunna klandra oss för någonting. Vi är beredda att stå upp för den här jävla skiten som är bakom oss. Och ja, det är klart. Nu är det ju mycket saker som går i stöpet för den djupa staten, skulle man kunna säga. Mycket så, ja. Ja. Och optiken blir ju allt mer tydlig och det spricker inte minst genom utvecklingen för den här covidiotin. Där man nu är nere på my-derivatet, vill jag säga. Men nu är vi alltså version my här. Ja. Och det är ju till exempel inom fysiken och friktionskoefficienten här. Och där kan man ju kalla det för lite retsamt så att säga att det handlar naturligtvis om den svenska intellektuella friktionskoefficienten, och den är rätt hög, kan man säga. Det rör sig inte närheten så av ett. Ja, precis, alltså, det här behövs det fortfarande så att säga, huvudfotingar som bilder. Ja. Det går lite sakta helt enkelt. Men det tar sig ju något så in i helvete, och framförallt så har vi ju en helt enorm spets på det här. Mm. Det är ju, det är så det är. Alltså, och ur ett globalt perspektiv så är ju det, den spetsen någonting i hästväg alltså. Ja. Det är nog helt jävla grymt vad duktiga ni är när man jämför ur ett internationellt perspektiv. Ja. Så här. Fantastiskt. Det är faktiskt inte så, men nästan så här att det börjar faktiskt, man börjar förstå att det kan finnas anledningar till att vara stolt för att kalla sig för svensk. Och det har inte så mycket med historien att göra. Det har, ja, det är mer ur ett futuristiskt perspektiv att man inser någonstans, eller jag i alla fall inser någonstans, att vi kommer att framstå som rätt så spetsiga i de här sammanhangen när det gäller analysen. Och det tycker jag är så jävla roligt att vi får göra det här tillsammans. Mm. Faktiskt. Det är dessutom tvunget med tanke på... Ja, det är inte så att valfriheten är enorm. Det sa jag ju inte. Men det, det är icke desto mindre roligt för den saken. Ja, ja, absolut. Det är, Det är helt perfekt. Det känns gott att vara på botten helt enkelt. Ja, det är trevligt. Ja, inte bara yra runt i... Ja. Vi har ju så att säga pratat om det här att amerikanska medier nu börjar närma sig det här och så att säga förklara då att vi i de här alternativrörelserna har ju en hel del inslag av då underrättelsetjänsternas verksamhet helt enkelt. Och det är ju i det svenska fallet inte så där skitsvårt att lokalisera det här, om man säger som så. Och man har till exempel satt galjonsfiguren efter Donald Trump tillträdde, har man ju då satt den här mitomustan då alltså. Och det kan man väl säga så här, det har vi sagt för länge sedan redan när hon uttalas i Dagens Industri, och normalt sett så uttalar sig inte chefer för säkerhetstjänster i Dagens Industri. Det ingår liksom inte känsloliggande. Låg profil ingår i känsloliggande. Det är bara så alltså. Och vi har ju det alltså rätt öppet framför näbben så att säga, och det kan ju finnas en tanke bakom att göra det på det viset så här. Och tittar man var hon kommer ifrån tidigare, då ska man kanske kolla på signaler, ledningsregimentet ska man kolla på och såna här grejer, och ser man ungefär vad det här är för någonting då. Och det är ju liksom en, ja, vad ska vi kalla det för, det är lite billig buskis helt enkelt. Det är billig buskis. Ja, det är liksom inte särskilt avancerat. Det är som en sån här, det är ingen högre nivå på den strategiska planeringen, kan man säga. Det förutsätter på något vis ett opinionsbildningsklimat som är enormt kontrollerat och så har varit under väldigt lång tid. Och det är ju Sverige i ett nötskal, såklart.
Och därför är det ju också ganska så snabbt. Det är ju inte särskilt trovärdigt, eller vad man ska uttrycka det, som en militär som springer runt i Pride-tågen. Det är ju så att säga inte vad man kan kalla för opolitiskt på något sätt. Och dessutom står det skränare om att det ska vara värdegrund och såna här saker. Och det är fortfarande så att de känslogrundande värderingarna är och blir individuella. Och hur man kan ju försöka uniformera bäst man vill, va? Det är ju så. Men uniformerade människor med vapen liksom, så står och skränar de regnbågarna. Ja. Ja, de är uniforma i sin mentala bestyckning helt enkelt, då har man tänkt. Och det är de ju inte egentligen, utan det finns ju massa människor som tycker och tänker massa saker men bara håller näbben stängd. Och det kan ju givetvis aldrig myndigheten kontrollera på något vis i det här. Så inuti de här strukturerna så kokar det ju nu naturligtvis. De ser ju det här. Och många av de människorna vill ju faktiskt inte bli ihågkomna som nians jävla stolpskott. Det finns många poliser och militärer som tycker det här är ju fan helt... Ja, ja, absolut. Ja, ja, ja. Alltså, det är ju tack så. Alltså, vi har ju på föreläsningarna träffar ju vi människor så att säga, ur de här strukturerna också. Förutom de vi känner sedan tidigare då. Och det är klart att nu är det känsligt helt enkelt. Och kan man säga lite dramatiskt dålig stämning kanske på jobbet hos en del. Faktiskt. Och ja, det är naturligtvis, de måste ju hålla skenet uppe. Och då blir det naturligtvis... På de här arbetsplatserna så när man måste hålla skenet uppe fast man inte vill, då blir det ju så att säga ännu snävare korridorerna. Åsiktskorridorerna är nu ganska smala där, och det är ju liksom ett rätt så kraftigt uttryck för i vilken riktning som utvecklingen rör sig. Och det är helt ovillkorligt det. Och till slut kommer de bli så smala som man bara en sida. Ja, precis. Kan man kanske säga. Ja, det är bara ett streck helt enkelt. Ja, och det konvergerar ordentligt det här nu i ett geopolitiskt globalt perspektiv. Det är en del, någon så att säga, instans eller entitet, land kanske till och med, spelar en roll. Och det här är koordinerat, som vi har sagt, vid flera nättillfällen ska vi säga, sammanfattar det som. Ja, det, alltså, det bara måste vara det annat. Ja, nej, det går inte. Ja... Vi var inne på det här med budgetubåtar och försvaret, och det blir ju lite grann så här i såna här tider, och det svenska försvaret är ju någonting alldeles särskilt i de här sammanhangen, det får man ju ändå anse, och det gäller naturligtvis även den polisiära verksamheten, och för att inte minst då tala om det som handlar om underrättelsetjänster och Sverige. Det är någonting som är mycket speciellt på en geopolitisk global skala. Ja. Men det var ju ingenting som den djupa staten var sist på bollen på att ta tag i och formatera och forma. Men inte nog med det, va? Och på tal om de här minoriteterna. Den här allsmäktigheten då, och Gud som är allt, alltså allt, det enda så här infinita egentligen som finns. Alltså. Det är ju en sak, och kyrkan ska väl ur det perspektivet åtminstone hålla någon form av likabehandling, eller så att säga, man ska kanske inte hålla på så mycket med indelningar och sådana grejer. Det verkar väl, alltså likabehandling någonstans grundar sig kanske inte just på att man har gjort indelningar. Det är väl inte därför man gör indelningar. Det är väl inte grunden för människokärlek egentligen. Det borde inte vara det. Nej, men alltså, om man ser det som princip då, att vi ska behandla lika, vi börjar med att dela in dem. Så var det kört helt enkelt. Ja, det verkar ju lite sådär halvsnett. Då ska man ju säga att ärkebiskopen kommer nu, alltså reser krav på att staten måste be samerna om ursäkt. Ja, jag vet inte. Man har ju lätt att säga då liksom att det var tidens, så att säga, tand, det var det inte, men man ska säga tidens anda. Melodi alltså, som gjorde gällande olika saker, men det kanske inte bara var så enkelt alltså. Det kan ju ha varit så att den här melodin hade en kompositör, va? Och det här med skallmätningar och såna här grejer som man pysslade med på Rasbiologiska institutet, va? Det här kanske var delar ur en så att säga längre plan för att ge legitimitet, kan man väl kalla det för då, för andra framväxande rörelser ur ett mer internationellt perspektiv.
Och man kan väl lite så här, förment säga att det är ganska så där lika i tidsaxlarna om man tittar på när det här rasbiologiska institutet bildas då, så är det en annan liten figur där med en ganska kort mustasch då, eller smal mustasch, som är på banan. Va? Och det bars inte bättre än att frukterna från de här rasbiologiska fantastiska forskningshistorierna då med den här Lundberg och Retzius och skallmätningsmaffian på rasbiologiska där alltså. Och Hermann Lundborg var ju liksom ur ett rent vetenskapligt perspektiv i de här sammanhangen. Det där var ju lite sådär, det var också lite pilsenfilsbuskis helt enkelt. Va? Och han, det var inte bättre än att han liksom vänsterknäckte runt rätt mycket med samebrudarna helt enkelt. Det var ju liksom... Han var omsorg kring sig han också, va? Det var han hade fått en lördagslicens han med liksom. Så var det med det lilla helgonet i det perspektivet. Men det spelar inte kanske så stor roll. Eller det spelar ju en stor roll, det gör det ju i och för sig. Och det var naturligtvis sådana som Sven Hedin och det där som stod bakom, för det stod alla politiker bakom de här avarterna då. Och det sa väl kanske någonting om rollen i förhållande till dem som egentligen bestämde redan då. Och då har vi ju sett det här klassiska uttalandet från Arthur Engberg. Och vem det fan är som bestämmer egentligen alltså. Och det kanske man ska ha i åtanke i de här sammanhangen. Det var liksom inte mycket att be för. Ja. På det viset. Han var ganska klar i tonen. Det var han. Det kan man säga. Det var han. Redan 1922. Ja, och då kan man väl säga så här. Det var väl i den vevan då när ASEA och de här höll på med sin fantastiska logga där. Och sen dök den här lilla mustaschmannen upp då. Och gjorde en tämligen misslyckad kupp i en ölhandel och så här grejer. Men han kom ju ut ganska snabbt. Ja, han kom ut och kom tillbaka. Rätt produktiv faktiskt. Då. Mm. Och det, man får ju nästan ett intryck då att han var understödd någonstans ifrån, om man ska vara lite ironisk. Då. Jag behöver inte hålla på så egentligen nu, för det här är rätt så självklara grejer för er. Och om man lägger ihop alla de här perspektiven då ser det ju lite märkligt ut. Men i alla fall när den här ariseringsprocessen börjar 1933, då är det ju en del saker som är lite eljest sådär, för de har ingen riktig så att säga, rasideologisk grund, nazisterna, på det viset. Men och, så att försöka skapa den här rasideologiska grunden med så att säga, en vetenskaplig del i underbyggnaden, det var ju liksom naturligtvis önskvärt. Men man tar vad man har, som Kajsa Warg sa. Och man fick ta det man hade helt enkelt. Och det gjorde den här fine Ernst Rudin då. Den här som var på någonting som heter Kaiser Wilhelm-institutet då. Det var ju kärnan för då den här tyska rasbiologin då. Det var ju någonting som man gjorde. Det här upprättades då, finansierat av Rockefeller Foundation, som redan då var så att säga en riktig Soros-verksamhet helt enkelt. Man gjorde som man blev åtsagd, kort sagt. Mm. Och det här var väl inte så där lite genomskinligt, därför att förlagen till det här Kaiser Wilhelm-institutet, det var just det här rasbiologiska institutet i Uppsala. Och det kan man ju tycka är lite speciellt, att det utgjorde då liksom själva grunden och förlagen till det som bedrev verksamhet som författade då nazisternas rasideologiska manifest. Och det här är ju liksom, och det i sin tur grundas på något som heter Harriman's Eugenics Congress den 16 till 23 augusti 1932, men när den författades alltså 33. Och sen när den var på plats så började den här arresteringsprocessen och så vidare. Och det kan man ju säga så här, det här någonstans hade väl någonting med de här antisemiterna att göra, va? Men det kanske vore bättre att ärkebiskopen la lite mer energi på att reda ut grunderna till vad som egentligen. Och det var ju kanske så att det fanns en långsiktig planering för större förlopp ur ett geopolitiskt perspektiv. Det kan ju ha varit så med hänsyn till vad som sedan följde på här. Ja, det blev ju så. Ja. Att i det här läget då låtsas som att det inte var så, att det fanns en sån. Och sen bara springa och säga då att det var Hermann Lundborg och de här som var dumma i huvudet. Ja, och det, nu ska staten be då samerna om ursäkt. Ja, men man säger som att reda ut från botten hur egentligen såg ut, så alla vet det, så vet vi det. Det ser inte bra ut för henne om det görs. Det är därför man inte gör det. Det kan ni göra. Så kan det kan ni göra.
Och men hon är ju alltså verkligen inne på att då i sin gärning som Guds sändebud här på jorden, eller vad jag ska kalla det, precis. Själavårdare. Och då har hon alltså idéer om att staten ska be samer om ursäkt. Det verkar ju ungefär så jävla dumt som det någonsin kan bli. Ja. Och man skulle nästan utifrån den här artikeln i Omni, den här förekommer då, då skulle man nästan kunna säga så här att det är så dumt det Andy Jackelén gör nu här. Så det är nästan så att man misstänker att man vill att någon ska så att säga väcka det här resonemanget och påtala att det här är ju fan helt hål i huvudet. Mm. Och vi ställer gärna upp på det. Ja, vi är inte oävna. Nej, du är lite mer tvär och tycker du vill bara göra det du vill göra. Sådär. Ja. Och det är ju för sig också, men det är bara i vissa lägen. Alltså. Så det hade hållit alltså, lätt. Men i det här fallet så vi bär inte emot, det tar inte emot jättemycket. Nej. Jag kan lätt tänka mig att kötta lite i det här. Alltså. Ja. Det är inga bekymmer alls. Kan ta ett snack med henne? Tillfälle givas så är vi naturligtvis intresserade. Alltså. Men som sagt, det handlar ju om att det är snart bara dieselpriset kvar på 1000 spänn liten för att få befolkningen att vakna. Ja. Då, vi har övergett 100 kronors målet. Det är laxen som gäller här. Alltså. Det är laxen som gäller helt enkelt. Ja, det är fantastiskt. Jaha, det är lite pinsamt med de här integritetsskyddsmyndigheterna som, ja vad ska man säga, det här med läckta personuppgifter anmäls inte och får myndigheterna. De tycker det är lite, det finns ett stort mörkertal där hos myndigheterna som de inte anmäler det här. Ja, men man blir ju orolig när de här biometriska datalagringen fungerar på det här viset. Ja, alltså Men, det känns inte tryggt. Nej. Och som svensk så vill jag gärna känna mig trygg. Integritetsskyddsmyndigheten. Alltså, om man tänker sig att Ekobrottsmyndigheten aldrig någonsin har tagit någon för ett viktigt ekobrott. Nu är du inne på en intressant vinkel. Ja. Och så har vi ju det där liksom, alla brukar säga att det här är liksom Absurdistan, då brukar man säga. Så det är så gammal högerklyscha liksom. Eller sån här högerklyscha. Och det är allting är baklänges upp och ner, men man har ingen aning om hur pengasystemet fungerar som styr ekonomin då. Och så att allting faktiskt är baklänges upp och ner. Det finns ingenting som är något annat, för då skulle det inte fungera alls. Nej. Och då kliver vi tillbaka i det här betraktelsen och så tar vi den här integritetsskyddsmyndighet. Vad kan dess syfte vara egentligen? Man kan säga så här att integritetskränkningsmyndigheten skulle man kunna säga till exempel. Det hade varit det ärligare. Ja visst. Alltså, man måste helt enkelt, det är myndigheten alltså för att se till att man håller kontrollen över befolkningen. Det är vad det handlar om. Ja, det är vad det handlar om. Och sen heter det naturligtvis det omvända. Ja, du kan ju. Ja, det måste du ju göra. Men annars skulle man ju kunna tänka sig att den här integritetsskyddsmyndigheten då inte ska då, komma så här nu att läckta personuppgifter anmäls inte. Jag menar, man undrar, vad gjorde de första dagen på jobbet på den här myndigheten? Borde inte det liksom uppsökande verksamhet som gäller rakt av då? Varför fan står det i det här regleringsbrevet för den här myndigheten egentligen? Är det så att det finns någon form av uppdrag i det här med, ungefär som ett utredningsdirektiv liksom? Vad här förväntar vi oss i det här? Ja. Ja, men som Ekobrottsmyndigheten eller Finansinspektionen som måste ha liksom benäget bistånd av amerikanska skattemyndigheten och Security Exchange Committee, för de ska komma på att svenska storbankerna tvättar pengar på en global skala som aldrig tidigare har skådats. Men den här integritetsskyddsmyndigheten då, verkar inte det, om det nu kommer fram att det är många personuppgiftsläcker, anmäls aldrig. Jag menar, vad har myndigheten gjort på jobbet? Sover vi på jobbet eller vad har de gjort? Eller var det aldrig syftet? Lön har de gjort. Det var aldrig syftet kanske. Det kan vara så. Man kan väl konstatera att de kanske inte har fått sparken i alla fall. Nej, men det är inte det konstigt. Ja, men, är det något form av ansvarsutkrävande för det här missförhållandet som de uppenbarligen då av oaktsamhet eller underlåtenhet har låtit bli åtgärda? Vad blir det för ansvar på det då? För vem? I vilken omfattning? Till vad?
Och så vidare. Och det så vidare. Är ju så svenskt. Det är lite Stockholmsbyråkratiskt. Det är något Stockholmsbyråkratiskt. Jag undrar när den här jävla myndigheten startade. Ja, det kan man ju fråga sig. Det är så noga så ord. Ja. Som sagt. Innan My va, gick över till att bli My. Innan så kossan. Så heter det en Mu va. Ja. Och det var ju, som jag vet inte tror vi har sagt det, i alla fall vid några föreläsningar här nu, att det är snudd på galna kosjukan över alltihop på det här. Och ja, vilka som är de galna korna, det kan ju vara en kanske tänka på själv. Och ja, jag vet inte, det här med Indien har vi ju varit inne på rätt många gånger, till exempel den förra gången. Och så vi håller oss lite i Sverige, tänker jag, i det här fallet. Mm. Och Jan Emanuel, han aspirerar. Han aspirerar. Ja. Så är det. Det är bra, det är bra, det är bra. Mm. Han är en hel ylde kille, va? Det tror jag. Ja. Det tror jag. Ja, ja, ja. Absolut. Ja. Men det som egentligen är mest intressant liksom, det är väl att han i svensk media nu då, när han anmäler sitt intresse för som partiledare, de skriver rätt ut att välfärdsmiljonären. Ja. Ja, han har gjort vinst på välfärd. Ja, ja, det är helt korrekt beskrivning. Mm. Men att de beskriver det så. Det hade de inte gjort för två veckor sedan. Nej. Det är det som är. Och sen Jan Emanuel, han är lite sailor speciellt då, kan man säga. När han ville återinföra folkhemmet var under Per Albin. Per Albin var ju liksom inte, om man ska lyssna lite på kulturen, den samtida kulturen, så fanns det ju faktiskt en Per Albins demagogi groggy vals. Och den smickrar kanske inte just. Inte varenda verser. Nej, inte alla verser i alla fall. Så det är Törnell får sin smäll också. Så det är ju några stycken som får sin smäll också. Men han är i särklass i den låten. Skulle man kunna säga, det hör man nästan på text. Eller vad på vår, det är för jävla lirare då? Två familjer samtidigt. Ja, varsin ändå och stånd liksom. Varsin ändå och Trånebergsbron tror jag. Ja, till och med så, liksom. Ja, så. Och han spelar ju bridge va? Ja. Tillsammans liksom, när han inte var med någon av sina två familjer, ja, då spelade han bridge. Ja, med häradshövdingen. Ja, tills. Gamle Marcus. Ja, han var ju bridgepartner med honom. Jajamän. Se där, alltså, det är lite speciellt. Han kände inte honom. Och bridge är ju verkligen ett spel liksom där man kan säga att kommunikationen är väldigt sublim när man spelar. Det kan man ju säga. Det kan man säga. Det är så lämpligt att de två spelar ihop just. Tänk alltså. Det kan man ju säga är mycket speciellt alltså. Mm. Men de kände inte vad. Nej. De har bara spelat på det. Det är ju bridge. det är åkallust jävla land. Jan Emanuel, han vill i alla fall införa den ordning som rådde under Per Albin. Och Per Albins förehavande vid den här tiden, de saknar ju motstycke. Om det här beror på att Jan Emanuel inte begriper bättre, eller att han, ja, så att säga, har en rätt sviktande moral. Det kan vi väl låta vara osagt sådär. Man kan ju ha ett stackel också. Jag såg någon annan då när han kläckte ur sig liksom att om du inte anpassar det här så försvinner liksom. Mm. Och hur du ska anpassa det? Du ska bli så girig som möjligt, eller? Ja, men han verkar ju ha. Han verkar ha tillräckligt av girighet för att kunna dela med sig. Vilket naturligtvis han inte gör. Nej, men det är självklart. Det är självklart. Sådär, så att, men, jag vet inte, alltså välfärdsmiljonär eller folkmiljonär, ja. Vad fan är det för jävla jöka? Vi skriver så här då, ja, vem vet. Det kanske inte bara behöver bli 1000 spänn liten på diesel, utan vi skriver så här. Ja, vem vet. Kanske måste Jan Emanuel bli statsminister innan befolkningen begriper vad som utgör hans främsta drivkraft. Det är möjligt att det är så jävla illa. Och då är det ju så. Då är det ju så. Är det men så vi så tror inte det. Så. Vi tror inte vi att det är. Det kan vi lägga till först. Om det så behövs 38 doser vaccin. Och utgångsförbud. Och stängda bolag. Ja, och så vidare. Och så vidare. Att de bygger interneringsläger för alla som är uppkäftiga. Mm. Och så vidare och så vidare. Men då är det det som krävs. Då kommer det bli så. Mm. Fråga Australien. Mm. Det är så. Det här kommer att bli så mycket som krävs för att befolkningen ska reagera i rätt riktning. Det här är planerat på det viset. Det här är en stingoperation. Så är det. Det är befolkningen som ska ha ett utvecklat medvetet medvetande. Det är själva konsekvensen eller syftet och effekten. Alltså. Ja. Jaha.
Tolkens vädjan till Joe Biden, glöm inte mig. Och som sagt, det här är ju också en översignalering. Ja, optiskt så det förslår. Ja, det är ju det. Och vem vet? Vem vet? Det kanske finns tolkar som är så att säga preparerade från fler håll än det kanske man tänker sig först. Du menar att det har konspirerats? Ja, eller planerats kanske. Strategiskt. Men det kanske är ett annat sätt att bara säga det på. Det låter väldigt snarligt. Det gör det. Ja. Det kan man ju säga om man vill om kanske. Men ja, de här tolkarna kommer snacka. Den 6:e börjar rättegången i USA om 9/11, om 3 dagar. Och det kommer att, de här grejerna är inte valda av en slump alltså, utan vi ska nog se att på årsdagen så kommer vittnesmålen att innehålla någonting. Faktiskt. Och ja, vi kan väl säga så här. Det kommer förmodligen att bygga på vittnesförhören. Så, och vittnesförhören finns alldeles säkert transkriberade vid det tillfället. Need not to worry, helt enkelt. Ja. Sen får vi se om det landar direkt i Saudiarabien. Om det tar någon liten sväng först. Det är nog inte osannolikt att det är lite, det är nog större fiskar och fler. Jo, men det landar tror. Där och sen får man ju ta det från Saudiarabien. Mm. Ja. Det blir inga arresteringar och avrättningar. Nej, den dagen. Det tror vi inte. Det tror. Nej, det tror jag inte. Det är många som tycker det är fint med sådana där grejer. Däremot så kan du tänka sig ett företag som heter Saudi Ericsson kommer upp på tapeten. Det kan man ju tänka sig däremot. Vi får väl se. Ja. Och trovärdigheten påverkas mycket. Han ses som inkompetent. Jag har aldrig sett han som mer kompetent än nu. Ja, precis. Och det är väl om ni igen då. Ja, här, eller Biden. Har, ja. Och Joe Biden får kritik både från egna och från politiska motståndare. Han befinner sig i en allvarlig kris och ses som inkompetent, menar Sveriges Radios korrespondent. Det är Sveriges Radio här, inte bara om det. Och kritiken mot Joe Bidens hantering av utträdet ur Afghanistan har varit hård och kritiken har inte bara kommit från politiska motståndare. Nu börjar alltså även hans partikamrater att vara öppet kritiska för de ser att Conny tycker att han gör jättebra saker. det är det som är prylen här. Men deras dilemma är ju att de ser ju samtidigt att Kamala Harris gör ännu sämre saker. Men det var lite tråkigt då. Ja. Så kan man säga. Ja, ett skådespel. Ja. Och jag vet inte liksom om hur mycket tydligare går det här att göra liksom. Nej, jag vet inte. Men i alla fall, det är nog lite tjurigt på det. Den demokratiska avbytarbänken just nu. Ja, så kan man också säga. Du, det här med den här mamman, alltså soldatmamman där. Då var Joe Biden i farten med sin klocka och kollade om den var snygg. Mm. Och såna här grejer va. Och det där blev inte så jävla populärt. Nej. Men det som var liksom, och som vi sa förra gången så tog vi upp det här med att den här. Eller tog vi inte upp det? Problemet just nu när vi sitter och har föreläsning på kvällarna och halvvägs in på nätterna då börjar det tendera att bli då så här. Vi vet inte om det är på myset eller på föreläsningarna, vi har sagt det. Liksom. Ja, nej, det där är lite svårt att komma ihåg vilket vi sa när. Va? Det är ju liksom i ett stort flöde, men det är liksom svårt. Och jag håller mig för god för att sitta och gå igenom de gamla myserna som jag inte tittar på så ofta. Ja, det är mest när vi är tillsammans då och så att säga, har käkat middag och dricker ett glas vin som vi brukar titta på mys tillsammans och konstatera varandras brister och sådana här saker. Och skratta och dem. Elakt! Ja. Det är det roligaste vi vet på andra sidan. Ja. En del roar sig på konstiga sätt. Ja, alla har med små medel helt enkelt. Ja. Hur som helst, den här mamman då till den här, den döde som pratar med den här klocktittande politiska företrädaren där. Underlivsporslinet alltså. Mm. Hon gjorde en jävla bra grej och det vet inte vi tog upp då. Det här hon säger, när hon säger då alltså till Joe Biden, det handlar inte om dig. Alltså det här handlar om mig och min son. Och du ska liksom inte stå och uttrycka dig om att du vet vad jag känner. För du kan inte veta vad jag känner. Det är bara jag som kan veta vad jag känner. Precis som alla individer. Du kan gissa och du kan tro. Ja. Men du kan aldrig veta. Nej. Så är det. Och det här är ju en liten sån här tanke som svenskar
ska säga, folk i allmänhet på jorden, men svenskar kanske i synnerhet inte har någon lust att ta till sig det här med att man bara kan uppleva. Man är ensam med upplevelsen av sina egna känslor. Det där är ett ämne där folk ofta vill prata väder istället. Ja, alltså den i den upplevelsen är man ensam. Och det här är liksom, den kan man inte dela med någon på det sättet. Man kan möjligtvis försöka projicera ut vad det är man upplever och varför den, grunder och såna här grejer och redovisa för det. Mm. Men då, det är också ett problem, och särskilt för svenskar då vill jag påstå. Eftersom då måste man i någon mån börja sätta ord på sina tankar i det här. Och har man inte börjat med det och kanske då är mer intresserad av att få bilder med huvudfotingar på, då blir det komplicerat med den här typen av utveckling. Och det här är helt centralt för att människan ska kunna utvecklas. Det är bara genom att förstå sig själv bättre som man kan förstå sin omgivning bättre, och individen utgör då grunden för att samhället ska kunna utvecklas. Samhället kan bara utvecklas om individen utvecklas. Om individen inte utvecklas så kommer samhället att avvecklas. Det är bara så. Så är det. Och ja, det fick i alla fall till konsekvens då det här klocktittandet och ja, diskussionen. Eller så mamman hamnade helt plötsligt i världens alternativa mediers centrum då med det här. Och det var det många människor som förstod det där. Och det var ju faktiskt bra pedagogiskt grepp. Vi har inte lyckats riktigt, vi har inte haft de tillgångarna till medier på det viset. Nej. Så att vi har kunnat få det genomslaget. Mm. Där kan man säga att de fick igenom ett par års arbete för oss. Men det är ju klockrent gjort. Först blockade de henne då, Facebook och Instagram. Och sen när alla har märkt att de gjorde det, så tar de och tittat vad hon egentligen sa. Och konstaterat att men det är ju sant. Det påminner lite om the deleted scenes i Sagan om ringen. Ja, lite grann är det. Det är lite så. Vilka scener har de plockat bort och varför? Och så dessutom finns de på YouTube allihopa. Yes, hela tiden. Det är det speciellt. Och sen de såldes till och med. Den köpte ju du. Ja, den där med extra, där de inte var bort. Ja, herregud. Ja, för fan. Jag har extended versions med trippel DVD i varenda box liksom. Ja, den filmen. Ja. Ja, men det var speciellt. Får man säga. Och så kommer vi då, till Finland, till exempel. Den gamla, fina delen av Sverige. Och jag är som sagt inte helt främmande för idén att Skandinavien och Norden ska ta och snäppa ihop sig lite grann. Och speciellt är jag lite sådär förundrad, ska vi nästan säga, om det här med den svensktalande delen av Finland i det här. Det är ju liksom att den finns kvar på det sättet och så vidare. Och det här kommer ju börja ju krypa upp naturligtvis. Och det här kommer hamna på den här Stella Polaris var det lider då. Det här kommer att hamna med Mannerheim, och det kommer att hamna med den här Gertrud Kalle Wallenberg, och det kommer att hamna i samband med då Stella Polaris och en handel med information då mellan underrättelsetjänsterna och de här grejerna. Det här kommer att komma tillbaka. Och i Finland då så har man en ÖB då. Man kallas inte, för han kallas för kommendör där då. Han heter Kivinen. Och Kivinen ser en viktig orsak till att operationen i Afghanistan misslyckades. Väst förstod till syvende och sist inte grundlogiken i det afghanska samhället, där stammar och familjer kör över både stat och centralstyre. Talibanernas snabba maktövertagande blev enligt Kivinen möjligt på grund av arméns och styrkornas bristande lojalitet mot sitt land och dess ledning. Till saken hör ju att det här är legoknäkteri, och det i sin tur bygger på att man får betalt. När man inte får betalt så slutar lojaliteten. Det är ungefär som och den afghanska soldaterna tillhör ju världens högsta betalda. Ja, men så. Det är ju lite speciellt. Den bristande lojaliteten förstärktes ytterligare av den utbredda korruptionen. Det är väl den där som SIDA brukar vara inblandad i allt som oftast då. Vi kommer till SIDA. Ja. Gör vi idag. Ja, det gör vi nog. Ja. De som uppmuntras till att visa ett annat beteende än det de har gjort tidigare. Ja, precis. Ja, borde uppmuntras till det, precis. Ja,
Den korruptionen var landets svaga styrelse. Men talibanerna för sin del trodde på sig själva och sin stridsduglighet. Det kan ju vara beroende på att de upplever att de befinner sig i verkligheten helt enkelt. Och därför kan göra det. De andra upplever på något vis att de inte befinner sig i verkligheten. Så blir de inte beredda att kriga för. De vet att de tar betalt för att kriga. Och då blir det lite dåligt på sikt då. Ja, Kivinen citerar försvarsmaktens högsta befälhavare, president Sauli Niinistö. Den viktigaste försvarslinjen, den går mellan öronen. Klockrent. Ja, men lite så. Ja. Mm. Det finns inget att tillägga på den meningen. Nej, den är hur bra som helst. Mm. Där måste vi förstärka vårt försvar. Mm. Och det gör man inte främst genom att springa runt i Pride-tåg. Eller köpa ännu flera dyra och onödiga försvarsapparater. Mm. Faktiskt. Mm. Man ska köpa dem man behöver beroende på en uppgift som ska lösas. Och den uppgiften ska helst vara ställd inför den möjliga verkligheten. Så, anpassad för det. Men det här med att hela tiden sitta och projicera upp någonting som faktiskt inte är någon möjlig verksamhet. Att ryssarna invaderar till exempel. Det är ju också sådär, man måste ändå som svensk säga så här. Skäms han med fan alltså. Mm. Hur länge har ryssen kommit? Ja, hur många har... hur länge har vi väntat på det här anfallet nu? Mm. Ja, alltså... Det är tur med att ha hållit andan i alla fall. Det kan man säga. Mm. Det kan man säga. Biden-administrationen gör en del andra grejer också. Ja, för att så att säga öka kredden också. Han kan inte bara hoppa ner och så. Det förtjänar. Ja, men han måste göra det. För det blir liksom helt osannolikt annars. Alltså. Det måste väga upp. Och därför så gör man då från Biden-administrationens sida så att man återinför olika regler för olika nationalparker till exempel. Och det är ju någonting som miljörörelsen kommer, som består av en massa människor som faktiskt värnar om miljön också. Mm. Och sen består det av en rätt så stor skock med andra människor som är den vanliga modellen på värna mer av sig själva. Av sin egen plånbok, ja. Mm. Lite så, lite lätt materialistiskt orienterade skulle man väl kunna säga då kanske. Som sagt, Donald J. Trump, han bytte på sitt Twitterkonto den här avatarbilden då. Och den byttes till en The End med ett visst typsnitt som är lite lik kanske det här på Red Bee. Hyfsat. Lite i alla fall kanske. Ja, vad vet jag. Och det kan... Kommer kanske... även om det som Biden använder? Ja, lite grann. Presidentkampanj. Det kan man säga. Ja, han och hon. Precis. Och vi är ju tacksamma för det naturligtvis. Och de här tummarna upp och sådana grejer. Det är ju kul. Och vad ska vi säga? Vi tror någonstans att han har lite koll på det här. Hyfsad ändå. Det misstänker jag faktiskt. Mm. Han känner nog namnet Wallenberg. Jag tror på han det. Det kan han göra. Ja. Jag hade inte förvånat mig. Han kan göra det. Han kan göra det. Ja, som sagt. Få amerikaner som gör det. Ja, han följer väl mys och föreläsningar. Ja, ibland får man intrycket. Ibland får man intrycket i alla fall. Ja. Och när folkbildning är avprogrammering är det dags för paradigmskiftet. Och det finns väl inte mycket att säga med. Det är ju så. Ja. Och där är vi ju. Ja. Och nu tar farten över här. Nu börjar det gå undan. Mm. Och det här går inte att stoppa. Det finns inte en möjlighet. Nej, gör det inte. Nu är det så många drivna människor engagerade i det här. Mm. Som klarar av att stå upp för sig själva. Och nu gör de det tillsammans. Mm. Synkront. Då är det tjurigt. Ja, då blir det. Man kan väl säga när Wallenberg förstår på riktigt att i det här landet så finns det faktiskt Amazonkrigare kvar. Ja. Då blir det tjurigt. Ja. För jag har träffat några av dem här nu. Ja, det har vi gjort. Paradigmskiftet inträder när någon bryter kollektivets tankemönster och förklarar anomalin som en del i en större felaktig bild då. Mm. Det är ju kanske rätt bra att tänka på nu. Mm. Och det är väl det vi håller på med i det här. Vi håller på med upplysning. Ja. Ledning till vidare ledning och upplysning. Beskriva verkligheten så rättvisande som möjligt. Alltså, ja. Som vi kan. Mm. Och det kan man ju tycka att det borde faktiskt fler förstå. Men ändå så verkar man inte vilja i det politiska etablissemanget veta av den typen av
tankekonstruktioner riktigt. Mm. Här vill man veta om en del lite andra saker istället i Sverige. Det vill säga att Dompan Peczynski vill in i riksdagen för Liberalerna. Hon kan bidra, säger hon, i det här sammanhanget. Och jag vet inte. Det kan hon väl säkert, ja. Men kanske inte på det sättet som... Det gäller ju, vi tänker ju genast på lax och diesel igen. Mm. Det är väl vad vi absolut, tänker på direkt. Och måste det bli så att Dompan kommer in i politiska sammanhang här, va? Då, det var då väl, är det ju så. Ja, och det var ju inte så länge sedan som ja, både hon och Bari, de hade ju någon litet utvik där om hur det var med ekonomi och ja. Sensualitet och ja. Man kan väl säga så, hon verkar inte gå om så mycket på fattigdom om man säger. Nej, men lite så, va? Så, det kan man väl säga så. Men det är naturligtvis en bra grej då. Jan Emanuel, de måste ju se rötter, han som vill införa folkhemmet där. Ja. Mm. Men det känns inte riktigt som han och Dompan har särskilt olika uppfattningar i de här frågorna. Om... Inte i grund och botten, nej. Nej. Hon gick inte igång på, så att säga, de inre kvaliteterna så mycket. Nej, det var inte det. Du, havsspyan breder ut sig i Norge, det oroar forskarna. Det verkar lite invasivt det också. Det verkar oerhört invasivt. Mm. Det. Och räkorna kostar 500 spänn, sa du? Ja, det är ju några månader sedan eller någonting. Det var en reportage om det att räkpriset låg på 5-6. Det är jävligt konstigt med den här tonfisken då som dyker upp. Mm. Samtidigt som då, men om nu räkorna blir så himla dyra så borde det indikera på dålig tillgång helt enkelt. Men om det dyker upp tonfiska så indikerar det en god tillgång. Ja. Så jag vet inte. Nu är det inte så att de kan låsa på just på räket tonfiskarna, men det finns några så näringskedjan har ju några steg, va? Mm. Och mellanskikten där verkar inte ha dött ut helt i alla fall ännu. Nej. Det är svårt att se toppredatorer i ett område om det inte finns något för dem att äta. Ja, men det är ju det är skitenkelt. Det är ett konstigt sätt att tänka på, det ska du låta bli. Ja, jag får, det är konspiratoriskt. Mm. Ja, det här oroar i alla fall forskarna svårt. Det där forskeriet, va? Det verkar vara lite sådär som det är. Det verkar marknadsanpassat, men det uttrycker det som så. Forskeri, fögderi. Ja. Det är ju lite sådär. Man kan väl säga så, även forskare. Det är beroende av att få tillgång till pengar. Det är that's it bara. Det finns ingen forskare som skulle sälja sig någonsin. Nej. Det kan jag inte tänka. Nej. Ja. Jaha. Och storsatsning Suezkanalen fast på höghastighetståg. Är inte det ganska kort sträck? Hinner få upp farten någonstans? Ja. Vad sägs om en järnvägsbro över Suezkanalen eller en järnvägstunnel under Suezkanalen? Ja, med dagens teknik så det är det ju inget problem alls. Vad sägs om en sån vid Gibraltar? Vad sägs om en sån vid Afrikas horn? Ja, exakt. Jemen. Afrikas horn. Mm. Det kanske kommer med tiden. Jag kan nästan säga att det kanske inte kan bli på något annat vis än så. Man skulle kunna säga så också. Man kan säga det är väl ett smärre under att det inte finns än. Ja, det skulle man kunna säga. Och där är ju liksom själva poängen. Mm. Snarare den fråga som växer i samband med varför finns hur det kommer det här sig? Liksom? Hur kommer det här sig? Att det inte finns någon sån transportled. Liksom. Om världen nu bygger på handel och grejer så här, varför har de inte byggt fina, schyssta... Varför kom aldrig merkantilismen på den delen och liksom öka transportmöjligheterna? Mm. Vad kan det vara? Så många frågor så få svar. Ja, precis. Jaha, myset svävar i cyberrymden. Ja, det gjorde ju det. Men så dök det upp igen. Onsdagsmyset. Ja. Mm. Men det har ni ju sett. Och det går ju fantastiskt bra allting. Så det finns ingenting att klaga på. Det är väl att vi kanske ibland... Ja, skuttar runt lite glatt sen. Som istra fölungar i hagen. Ja, men lite grann så. Ja, det är som raketkatten. Liksom. Som raketkatten. När man skuttar runt. Ja, precis. Anfaller fötterna plötsligt. Ja, fast nu ligger han och sover. Mm. Jaha, just nu. Farlig hatkampanj med nazistargument pågår mot Sverige. Vem är det handlar om naturligtvis? Det är Mr. Kajal. Mm. Och man får inga poäng på att gissa det faktiskt. Det kan man säga. Så han går all in nu alltså. Nu är det hatkampanj med nazistargument som pågår mot Sverige. Och jag är inte säker på att han har inte sådana, man är inte byxad ska jag inte säga, han är inte kjol nog att stå upp liksom för de här, det han säger nu. Utan, med luckorna han, hans, så att säga,
insikter om vad den här nazismen var för någonting. Det känns som att han inte riktigt på banan om vi ska prata då om finansiering och så att säga geopolitisk utveckling bakomliggande det här då. Det tror inte jag han är riktigt hemma på det viset. Och framförallt så kan man väl vara säker på att han inte är så intresserad av att prata om till exempel då Investors roll i de här sammanhangen eftersom... För då har han gjort det redan. Ja, det har han ju gjort. Och dessutom så har han ju faktiskt gått då, Jakob eller Marcus Wallenbergs ledarskapsutvecklingsskola. Så han känner ju namnet. Ja, och det kan man ju säga så där, det måste vara en jävla speciell skola när det handlar om ledarskap som spyr ur sig sådana där produkter. Jo det. Eller hur? Ja, alltså ja. Det kan man ju säga så här, om inte det är inkarnationen av det misslyckade ledarskapet, alltså Marcus Oskarsson, då vet inte jag exakt hur det ser ut alltså. Nej, men han är en perfekt illustration utav det. Mm, alltså. Det är han. Ja, han är klart. Det kan man säga. Och det är gott, man kan vara till något. Ja, men eller han fyller sin roll ja, som han fyller Gollum sin, gjorde ja, också ja, det. Absolut. Så är utan det. Alla behövs. Alla behövs. Även han och Werner. Ja, visst. Precis. Så är det. Mm. Jaha, du. Socialdemokraternas partisekreterare Lena Rådström. Båstad. Ja, avgår i höst. Det är det du. Ja. Tänk alltså. Det gör den statsministern också. Mm. Säpochefen med. Ja. Man kan säga så här att det här med ledare och chef. Det är två olika saker. Mm. Och det här är ju någonting som tidningarna har en väldig förbläs för att blanda ihop. Det är nästan det som nästan man tror att det är med flit alltså. Ja, för nästan. Att förvirra folk alltså. Vi anar Erik Velander. Och det kan man kan dra det så långt faktiskt utan att anstränga sig särskilt mycket. Så kan man säga så här att ledarskap och chefskap är varandras motsatser. Mm. Kan man en tillräckligt bra ledare behöver inte vara chef överhuvudtaget. Nej. Det blir som det ska bli ändå, mm. så att säga. Och det här är ju naturligtvis inom politiken någonting som inte fungerar alls på det sättet. Utan det är ju så att säga, det är också en inkarnation fast av då det omvända. Man säger att det är ledare så ska det vara... Politik har ju det syfte det har, då kan du inte ha ledare där. Ja, nej, men det ska sminkas grisen helt enkelt, för det som inte kan smältas ska smältas ändå. Och inga ledare sminkar någon gris. Nej. Så det är ju liksom hej kom och hjälp. Det är hej kom och hjälp med alltihopa i det här. Och jaha, vad säger Rudy Giuliani när Nordkorea faktiskt vägrar att ta emot 3 miljoner vaccindoser. Mm. Och kräver att FN ska skicka dem till någon annan. Mm. Då säger han att han är imponerad. Ja. Han håller med. Han trodde aldrig han skulle hålla med någonting. Men sen, jag kom på det nu. När gammal var i Vietnam nu då. Mm. Samtidigt så skänker då alltså USA 1 miljon doser, covid-doser då till Vietnam då. Men ryssarna de skänkte 2. Mm. Ja. Tänka sig som det kan bli. Så ja. Det kan bli, ja. Mm. Ja. De här hedersgästerna kom till Sametingets öppnande igår. Och det var väl fint då. Det var jättetjusigt. Ja. Och... Pompa och stort. Mm. Mm. Jag vet inte vad man ska säga. Nej, vi säger ingenting då. Nej. Vad fan, vi var ju på de här sakerna i början. Här, så det, ja. Vi låter det vara. Vi har pratat samer så det räcker nu här. Och vi är ju inte betagna för antisamiter. Sametism. Nej, antisamitism. Det vill vi inte. Vi tar lite Anders Lindberg istället. Det är nästan samma sak. Och det är ju lite konstigt med Anders här. Nu är han ju, han är underbart spindoktor hos Göran Persson och gängen där på 68. Mm. Det är konstigt att han inte förstår bättre hur han ska uttrycka sig med avseende på en opinionsbild som ja, alltså nu uttrycker han sig som han kan räkna ut. Det är ju konstigt. Nu uttrycker han sig som han ser ut. Ja, lite. Ja, sådär alltså. Mm. Mm. Han tänkte inte på de opinionsbildningsmässiga effekterna som tidigare spindoktor. Det är ju konstigt. Och nu är han ledarskapsskribent på Aftonbladet. Det är en sån kille som man annars tror skulle kunna tänka på opinionsbildningsmässiga effekter. Mm, i alla fall någon gång i veckan. Ja, så alltså. Mm. Ja, självklart ska alla få så god vård som möjligt, skriver Anders då. Vård ska ges efter behov, ingenting annat. Om någon är ovaccinerad, rökare, fallskärmshoppare eller något annat får inte spela roll.
Samtidigt är reaktionen från Karin Frisell och hennes kollegor begriplig, både ilskan och deppigheten, för det finns ju vaccin. Vaccinmotståndet och den flora av konspirationsteorier som sprids på internet är en samhällsfara. Och uppgiften att återupprätta förtroendet ligger på regeringen och myndigheterna. Folkhälsomyndigheten och regionerna måste öka sina ansträngningar för att nå ut med informationen till alla. Och sedan måste de anstränga sig lite till. Förtroende är skört. Det måste ständigt återerövras. Och det kan låta tröstlöst. Men enda sättet att bemöta dessa informationen är att ge svar på tal. Att ge korrekt information överallt. På alla plattformar och hela tiden. Siffrorna från IVA idag är ett kvitto på att insatserna hittills inte räcker. Ja, för det första är de här siffrorna från IVA. Mm. Ja, vad ska vi säga? Det är inte tusental. Det är inte hundratal ens. Nej. De är inte sådär sketa att göra många. Nej. Men sen så är det så här. Det är, som man skriver här, det kan låta tröstlöst, men enda sättet att bemöta desinformation är att ge svar på tal, att ge korrekt information överallt på alla plattformar heller. Mm. Ja, Anders, det, så är det. Jag håller med dig fullständigt. Och jag hade uppskattat om du bara göra det. För det har du aldrig gjort i hela ditt liv. Nej. Men det här var ju sant. Det var sant, alltså. Det är just det stycket där jag håller med fullständigt. Mm. Så sluta, börja leda med exempel för det du skriver. Mm. Flantratt. Men det är också sant som man skriver då att vaccinmotståndare och en flora av konspirationsteori som sprids på internet är en samhällsfara. Ja, visst, visst. Absolut. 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 Det här, och det är jävla samhället ska utsättas som fara. Den här samhällsordningen som vi befinner oss i, de flesta som tänker efter det allra minsta förstår att det ska vi nog inte ha kvar faktiskt. Nej. Vi måste nog göra någonting annat. Vi måste liksom reformera. Samtidigt som det kommer upp artiklar om vårt rättssystem som kanske inte har synts tidigare då. Mm. Till sitt innehåll och omfattning. Mm. Jaha. Joe Biden. Han har naturligtvis... Det är en sån där deleted scene-grej. Ja. Mm. Han har suddat en massa om de här... Ja, vapenleveransen till... Vapenleveransen. Nej, så får vi inte... Det de inte fick med sig. Eller, ja, precis. Så, det är kvar glömt. Vapenleverans låter ju som om det skulle vara liksom... Ja, nej, nej, det var på något så, sätt. Så. Men nu har de suddat då på nätet om det här. Mm. Och det kan man ju säga blir lite tydligt. Mm. Ja, i och med att de gör det så nu har alla sett de här siffrorna. Det blir lite för... lite otydligt. Mm. Mm. Det är som det är. Ja, det blir uppenbart. Helt enkelt. Och ja, Biden-effekten då, det innebär då att de här amerikanska militära fordonen som han glömde då till exempel och som fångades eller togs i beslag av talibanerna, de börjar nu dyka upp inuti Iran. Och det kan man ju tycka är lite sådär. Det måste ju finnas en och annan som har röstat på Joe Biden som i det här läget tycker att... Fan, det var ju så... Ja, det är så lyckat och bra som jag tänkte. Ja, men visst, absolut. Det är bättre än Charlie Chaplin. Och Joe Biden lämnar alltså 300 gånger fler vapen än det som skickades till den mexikanska kartellen i Obamas Fast and Furious-program. Det är rätt mycket vapen. En mer komplett lista skapades med offentlig information och hjälp från andra underrättelsetjänster. Listan innehåller inte alla extra typer av icke-dödlig utrustning, allt från MRE och så vidare, medicinsk utrustning och till och med energidrycker. Och den stora historien är nog faktiskt de här pallarna med kontanter som talibanerna har lagt upp på videor som står ovanpå vapenpallar och högar med då $100 som de har hittat där. Jag har väl alla hemma en pall med $100 Ja, det är klart. Ja, fan. Hur ska man alltså överleva? Grabbarna måste ju ha lite stål. Ja, för fan, absolut. Ja, de kanske blir roa. Ja. Det var lite sådär. Ja. Nej, det är helt fantastiskt. Och pika alltså. Jaha, då Rogan, han fick då... Det är en sån här talkshow-värld då. Och... Ja, han fick då covid. Han fick ju det, sa han. Ja, men han körde liksom lite ivermectin och sånt där. Ja, lite andra grejer. Och han var frisk på 3 dagar. Ja, ja, ja. Mm. Ja, och hela medievärlden skriker ju rakt ut naturligtvis. Ja. Att han nu är en jävla, jag vet inte vad. Ja, han är inte bra på något sätt. Nej, men det spelar inte så stor roll. Va? De kan skrika bäst fan. Ja, och han är ändå frisk. Ja. Ja. Precis. Ja. Ja, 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 ja. Det är
budgetubåtar som sagt i de här sammanhangen och i en eller annan form kan man säga. Mm. Det gäller att sminka grisen. Antingen det är budgetubåtar eller talibaner elvägar. Eller krig mot terrorism och allt vad det är för någonting. Och elvägar ska det byggas i Sverige, säger man då, först i världen. Det kommer naturligtvis inte bli någon kontrollfunktion alls. Nej. Det är bara... Det är också någonting så här som man... Sverige har varit först i världen med mycket, så mycket inom betong och grejer man tittar på. Det, så här, det är precis som om de liksom utvecklar det här och sen exporterar de det till utlandet. Mm. Kör igång. Och där tar de också kontrollen då samtidigt. Ja, visst. Ja. Så. Nej, men det blir ingen kontrollfunktion alls med elvägar. Det är alls. Mycket möjligt att det ens blir några elvägar. Det kan man säga också. Det lider, ja, exakt. Alltså. Så Kina är inblandade i det här optikkriget, alltså det gäller att skapa optik. Mm. Så man tar upp kampen i Wall Street om talangerna och man har ju börjat att betala ingångslöner då per år då på 2,8 miljoner då till de här nyexade som håller på i finanssektorn då. Och då kommer ju ganska många människor att tycka liksom att det inte är ganska mycket pengar då för en snorunge som just har gått ur skolan liksom. Ja, men det är liksom lite ohemult nästan. Mm. Och vem vet, det kanske är det som är tanken. Du tänkte ju den tanken så det är... Ja, så kan det vara, Ja, men vi måste ju i alla fall ta lite mer om det här och det handlar ju om optiken och det gäller alltså att särbehandling ska leda till lika behandling och nu borde faktiskt en svensk kunna fatta det här då när det kommer en ny satsning på samiska språk. Ja, det där är och det gäller alltså att säkra överlevnaden, men det svenska språket den och därmed det som är svenskheten då, det är svenska språket. Ja, alltså, men hur mycket svenskt finns det utan svenska? Hur mycket samiska finns det utan samiska språket? Mm. Alltså, men det, från det till att säga då att ja, du är svensk, nej men jag pratar ett språk som kallas för svenska. Mm. Det betyder inte att jag är svensk. Nej, jag är människa fortfarande. Ja, först och främst alltså. Det måste jag vara innan jag kan börja prata ett språk. Ja. Och bara för att jag lär mig prata ett språk så blir jag inget annat. Men eller hur? Ska vi ta lite om USAs opioidkris? Läkemedelsjätte som ska upplösas, ja. Mm. Men det där går inte så bra heller. Liksom. Det verkar vara som folk surnar till över att de får behålla stålarna. Och Det verkar liksom vara någon form av rättssystemfråga. Ja, faktiskt. Det verkar vara mycket juridiskt. Uppgörelsen är mycket kontroversiell eftersom det kan innebära att bolaget och ägarsläkt Sackler slipper framtida stämningar. Det där är kanske ägnat att skapa någon form av opinion. Kan man också. Och då tänker man ju direkt liksom på dagens vaccinsituation och att de är ganska friskrivna. Eller hur? Precis, ja. Är det rimligt att man gör sådär, tror jag? Är det någonting som ska vara möjligt? Ja, det är klart, anser det inte vara. De ska bara kunna avtala bort Absolut. Jag tänker göra det nästa vecka. Jag tänker avtala bort allt jävla ansvar för mitt eget liv. Ja. Från och med nästa vecka är allt alla andras fel och jag har inget som helst ansvar för mig här. Mm. Det ska bli gott. Nu ska vi till Calcutta och Indien och Storstalin och hans kommunisthotell. Eller postkommunistiska hotell. Det verkar hotell. Dra på. Det är meningen alltså. Det här Sundsvallshotellet som Storstalin har byggt där. Eller inte han har byggt, det är väl John Mattsson som har byggt, tror jag. Och han är hyresgäst då. Det där är någonting som absolut ska upp alltså. Det är någonting, mer där. Det kanske är Axel Oxenstiernas grundande de ska komma ner till en stund. Vi får väl se vad det tar vägen. Det får se. Men det vill ju inte ge sig. Det är de vill inte det. Det är någonting med det här huset också. Alltså. Ja, det är många gamla hus. Alltså. Ja. Som fast det här huset var ganska nytt. Ja, det är nytt i och för sig. Och sen han ger ju liksom ett förtroendeingivande intryck av storstaden. En seriös kille. Ja, alltså, ytterligare en sån där som man bara känner jag måste få köpa en bil av honom. Precis. Det är ju det. Och har jag inga pengar så tar det på kredit. Ja, men eller hur. Och den okända rapporten om cementkrisen, den är lite speciell får man säga. Och där ingår ett företag som heter Ramböll. Och det där Ramböll är lite speciellt kan man säga. De har alltid fingrarna i det här. Och det handlar ofta om att göra utredningar i en viss given önskad riktning. Eller med ett visst givet önskat resultat i det här. Och vi kommer då till dagens ingress i och med det här. Och
där har man kommit och gjort en rapport här då. Och det handlar om en rapport här. Det finns flera rapporter gjorda, men en som är speciellt då. Den här rapporten då, rapportens mest svårbegripliga men samtidigt uttrycksfulla mening sammanfattar helheten. Det som nu sker med svensk cementproduktion är ett exempel på hur man kan inducera kritikalitet från en råvara helt på egen hand. Alltså det är som glasmästarens barn alltså, det kan man säga så här. Det är lite samma sak. Ja, det pappa skaffar efterfrågan för produkten. Så kan man säga också. Men nu är det mer på råvaruplanet där. Översatt från byråkratsvenska betyder då byråkratsvenskan, det är alltså kanslisvenskan på Welanders myndighetssvenska. Precis. Betyder inducera kritikalitet, att medvetet skapa brist på en samhällsviktig produkt. Eller kanske en funktion då också. Mm. Eller enklare uttryck, att lägga krokben för sig själv och Sverige. Ja, det skulle väl aldrig falla investorsfären in att tjäna pengar på befolkningen. Deras drivkraft är ju en stillsam patriotism, har vi läst av PM Nilsson i Dagens Industri, vill jag minnas. Jajamän. Ja. Då gällde det ägandet i Saab. Ja. Det där företaget som började sin bana med att tillverka junkerbombar på licens. Ja, men lite så. För att tyskarna inte längre lite fick grann efter så. Första världskriget. Ja. Ja. Ja, nu kommer vi i alla fall in på SIDA då. Och det här är ju som det är nu, va? Ja. Och den institutionaliserade korruptionen är blottlagd och det är bara att mala på med frågor om det här kunna fortsätta, om inte hela syftet har varit just den här korruptionen. Mm. Och att den egentligen bereder väg för andra intressen. Mm. Ja, jag vet inte. Nu uppger företrädare för afghanska organisationer att de avkrävs mutor för att få bistånd beviljat. Det visar att korruptionen finns högt upp inom organisationerna som delar ut bistånd, säger Said Parto, forskningschef på en av organisationerna som tar emot bistånd i Kabul. Det var så fan. Alltså, Afghanistan är landet som tagit emot mest svenskt bistånd sedan millennieskiftet. Pengarna skulle bidra till att bygga upp civilsamhället och stärka arbetet för demokrati och mot korruption. Men det har alltså skapat en enorm korruption. Tänk precis att det blir precis tvärtom. Igen, ja, alltså. Det är då själva fan att det aldrig kan bli i rätt riktning. Alltså. Jävla konstigt. Ja, konstigt som fan är det. Alltså. Oj. Det är som det är någon slags jävla naturlag som spelar. Ja, liksom. Ja, precis. Alltså. Ja. De vill så väl och det blir så dåligt. Ja, ja precis. Alltså, det är lite grann den här otur hela tiden. Ja. Ja, jag tycker det är fantastiskt. Alltså, ja, men i alla fall. En betydande del av de här stålarna har alltså gått i svinn och korruption. Och en stor del av SIDA-pengarna har gått vidare. Gått via större givarkonsortier, givarländer och instanser har gått ihop om att distribuera bistånd till olika projekt. Störst är Världsbankens fond ARTF som delat ut över 100 miljarder kronor. Det är inte så små pengar. Dit har Sverige bidragit med 4,4 miljarder då. Och DN var under våren i kontakt med företrädare för två civila organisationer i Afghanistan som fått bistånd via Världsbanken. Båda beskriver ett stort problem med mutor. För att få bistånd måste man betala alltså. Mm. Och SIDA har alltså ingen bokföring i princip. Och det här bara fortgår. Och det beror naturligtvis på att alla möjliga statstjänstemän i de här sammanhangen försöker göra det mesta de kan för att komma till rätta med problemen. Ja, ja. Absolut. Ja, men så. Mm. Det är knappt de söver på. Ja, men lite grann åt hållet. Mm. Ja, men precis. Ja. Och ja, den anställde beskriver ja, hur det här kan handla om 5, 10 eller 15% av biståndet som krävs av agenten. Och att organisationer som vägrat fått sitt bistånd strypt. Och vi har kontaktat andra organisationer om att gå ihop och protestera öppet, men alla är rädda för att bli av med biståndet då. Det är en slags maffiaverksamhet som alla håller tyst om. Det här med institutionaliserad korruption, det verkar liksom vara en riktig paradgren. Jaha. Och att svenska SIDA inblandat kan ju inte komma som någon större överraskning egentligen, men borde inte vara det. Ekonomin verkar hyfsat styrande, schysst påtryckningsmedel på det verkar. Mm. Ja, jag vet inte. Riksrevisionen har tidigare slagit fast att det var mycket otydligt på vilka grunder som SIDA väljer samarbetspartner, märkligt nog alltså. Mm. Men sen händer det ju inget mer och det säger en del om Riksrevisionen kan vi säga då. I sin tur då. Andra myndighetsutvärderingar har också indikerat bristande transparens när det gäller SIDAs avvägningar. Därför inleddes i fjol en granskning av myndigheten som var klar
till slutet av oktober i år. Och det är ju faktiskt så att det kanske ska inte bara granskas massa skit här nu. Det ska läggas ner ordentligt skulle jag vilja påstå faktiskt. Ja. Och sen får man ta tag i den frågan igen. Man kan ju fråga sig lite om Sida har någonsin har varit inblandad i ett projekt som blev som de såg det skulle. Mm, det kan man fan fråga sig. Men alltså framgångslistan var... framgångslistan. Den är ju sådär som den är. Men försvinnande kort. Ja. Det är ju en av organisationerna som fått stöd av Världsbanken är EU. EU och direkt från Sida är APRO i Kabul som forskar om och jobbar med samhällsstrategier. Där är Said Parto forskningschef. Han har flera gånger besökt Sverige för att delta i konsultationer om Afghanistan och föreläsa för Sida och andra organisationer. Och Handelshögskolan i Stockholm. Alltså det är, ja, sådär. Ja, vi, ja, helt enkelt. Hade inte presidenten en rådgivare som har sagt? Jo, han var också en man. Han som gjorde det. Precis, ja. Somalia, han roliga också. Ja, han var svensk. Svensk. Ja, precis, och presidenten innan honom, han var norsk. Vad fan? Men man vet ju inte liksom. Ja, visst. Så, nej, ja. Mm. Fenomenet med de här liksom mutorna då, det beviljar bistånd, fenomenet kallas percentagism, alltså procentagism alltså. Mm. Ja, och det där är ju, ja, jag vet fan alltså. Det är ju som det är. Det är ju ingen hej. Men det jag kan säga i alla fall, det är ju att när det här, en sån här artikel kommer i Dagens Nyheter, så är det en vattendelare. Det här är lite roligt skrivet också. Sida har en egen oberoende grupp. Mm. Oberoende av vad då? Av Sida? Ja, det kan det inte vara, för det är ju deras grupp. Så. Ja. Vad är den oberoende av då? Ja, ungefär så. Och Sida håller på med det här hela tiden och har en oberoende utredningsgrupp. Hela Sida är oberoende. Ja. Ja, nej, det är... Ja, nej, det här är ju är liksom så jävla dumt så lite ingenting. Alltså. Men sen de har en rolig logga, Sida, om ni kollar på. Ja, den här strecken. Jajamän. Men nu är det inte tre streck den här gången, det är fyra. Men de sitter också lite lustigt, det är inte svårt att se ett solkors i den. Nej, men så eller hur blir det? Om man vill, ja, så. Men ja. Det ligger ju alltid i betraktarens ögon. Så det, ja, men det är oftast då, ja. Så är det faktiskt. Precis. Så det kan vara med mig, ja. Ja, ja, så kan det vara. Jaha, den här svenska pastorn som blev avkragad då för sex med minderåriga. Det är... Undra vad ärkebiskopen säger. Det är synd att det var så med. Ja, omvärlden tycker i alla fall vad de tycker. Och de gör stort väsen av sitt tyckande i det här sammanhanget. Faktiskt. Ja, nu vet inte jag här. Det här. Oljebrölet. Ja, vi får väl se vad det är för någonting helt enkelt. Det lär vi nog få göra. Det lär vi få göra. Det får man så att säga. Något som däremot bör göras, tycker man, i Omni nu, en tankesmedja, det är att rättsväsendet bör göras om i grunden, eller från grunden. Det är ju inte så mycket inne i grunden som egentligen är sådär skitmycket att ha då. Nej, vi vet ju första paragrafen låter liksom. Ja, nej. Ja. Nej, jag vet inte. Ja. Men en sak som händer i alla fall är att ABBA ska göra någon form av elektro... Ja, ja. Ja. En holografisk show då. Mm. De släpper ett nytt album och sen var det väl i maj nästa år som det var, skulle de ha en show med 10 livemusiker och själva skulle de uppträda som hologram typ eller ja. Ja. Ihåliga. Mm. Och jag vet inte, det är... Ja, playback har ju alltid förekommit inom musik. Ja, kanske redan tidigare. Kanske inte något nytt för dem, så är det. Men att tekniken har utvecklats. Ja, vi får se vad det tar vägen, för att det kommer nu i de här tiderna. Det är ju något mer med det. Det är det, helt säkert. Helt säkert. Helt säkert. Och en sak som också är säker, det är att det ingår i den kommande svenska självbildsrevisionen. Så är det, så är det. Så är det också. Och då kan nästan alla sluta sig till vilken riktning vi rör oss. Ja, det tycker vi faktiskt. Ja, det bör man klara av. Det gör de flesta. Nu ska inte vi föregripa den här händelsen i vanlig ordning då. Men vi kan väl hålla oss åtminstone till på måndag. Ja. Eftersom vi är väluppfostrade och välartade så. Det går så därför Investor faktiskt i det här läget. De verkar vara, liksom, visste man inte bättre skulle man tro att de var tvungna att sälja av en massa prylar. Ja. Och...
Så de kommer till och med förklaringar med att det här är en bra affär. Det brukar ju de poängtera särskilt ofta faktiskt. Mm. Det är en bra grej att göra. Och jag vet inte. Det verkar vara som att de ligger lite märket här och var. Mm. I det här läget. Det var lite roligt igår faktiskt. Kom fram en ledare i pausen tror jag var. Ja. Det visade sig att han jobbade som investerare på en bank. Och investerade pengar och folk då. Mm. I aktier och sånt där. Och väldigt många av hans kunder, de tyckte liksom Investor, det är fan är bra. Där tycker jag han var ju inte riktigt lika pigg. Men som han sa, han fick ju inte mycket gehör för det. Mm. Och sen så tänkte jag, men då får jag lära sig den hårda vägen då. Ja. Ja. Och så är det ju. Carl Henrik är lite missflyt. Tackar. Ja. Han har gått på grund på ett berg kanske. Ja, vem vet. Svanbergs lyxjakt stoppade tullen på Mallorca. Krävs på 20 miljoner. Ja, det har han ju roligt för sig, så vad fan. Den här båten Cygnus Montanus då, den är Svanberg då, på fyndig kille. Ja, ja, mycket sofistikerad människa. Riktig ordkonstnär. Ja. Däremot så fick jag se en liten kommentar som jag var tvungen att lägga in här, alltså enligt den Ja, jag gjorde ju en anspelning på det i det här med Ultima Horan då. Tidningen som är stor. Nej, det kom en bättre här i kommentatorsfältet, så den la jag upp i ingressen. Och, den lyder så här då, av passande signaturen R.A. då. Det är solguden faktiskt, i någon mening sådär. Mm. Ja, Ultima Hora betyder helt jävla säkert, som helt jävla säkert bekant. Sista timmen eller yttersta timmen på soluren i antikens Rom stod det att läsa vulnerant omnia horae, ultima horae nesat. Ja, alla timmar sårar, sista timmen dödar. Det tycker jag var väldigt bra. Ja, Så. Och med lite god vilja kanske man kan se detta som ett tecken på att den djupa staten och dess apologeter sjunger på den sista versen. Och det var helt slumpigt att det kom i just den tidningen. Nej, det tror jag faktiskt ändå inte. De har ändå, det betyder ju vad det betyder på spanska, va? Men de har nog en viss aning om hur svenskar läser det där. Jo, men lite så. Mm. Jaha, och USA har planer på att ta över de engelska ubåtarna. Nej, tvärtom alltså. Och England förnekar att de har planer på att stationera sina nukleära reaktordrivna ubåtar i USA. Och det kan man ju kanske som militär tycka är lite speciellt, det här med räckvidder och vapen och sådana här grejer. Det är sånt som kanske spelar någon roll då. Och så vitt det är känt så ligger ju en Atlant emellan då. Man kan säga att själva anloppstiden till det egna kustförsvaret och sådana här grejer. Eller hur de jo, alltså det är en jävla vattenpöl. Jag har åkt över den flera gånger. Det tar tid. Mm. Så är det. Ja, men vad ska man säga egentligen? Det stundar nya tider i de här sammanhangen. Och det är klart att engelsmännen måste få klart för sig att det här som har varit. Det, går inte, det kommer inte tillbaka det här med att stå i Royal Albert Hall och sjunga Rule Britannia. Mm. Den tiden får vi nog se som salig hädangången alldeles snart. Och det, så må man tycka vad man vill om den saken, hur anglofil man än är. Och det är väl inte så där roligt för familjen Wallenberg och Investor i det här läget. Det där vet jag att vi behöver. Ja. Och den där kan vi väl också faktiskt. Man kan säga att Vladimir Putin håller inte på internet. Nej, kan man säga sådär. Då kan man ju någonstans säga att han har inget behov av det. Nej. Säger han själv. Och då kan man ju. Nej, men det går ju bra för han ändå. Det verkar. Ja, men det duger med verkligheten för honom stödet på den var beskriven. Det verkar vara så. Ja. Det är bara att han ljuger hela tiden enligt Marcus Oskarsson. Det gör han ju för sig. Men precis. Ja, och vi ska igen tacka vårt varmaste tack till alla som medverkade igår. Det var en fantastisk tillställning, helt enkelt. Det är otroligt hur mycket folk det blev. Det var jättespeciellt igår, det ska vi säga. Och sen ska vi vidare tacka då för allt ni gör i de här sammanhangen. Tack för gåvor på Swish och Patreon och så vidare. Och tack för att ni hänger på YouTube-kanalen. Och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och inte minst då tack för att ni hänger på Telegram-tjänsten också. Ja, jag säger bara tack för att ni finns helt enkelt. Men utan er så är det här ganska meningslöst. Då är det meningslöst, ja. Precis alltså. Ja, jag vet inte. Det är lite my. Och det är den intellektuella friktionskoefficienten. Det är ju kanske inte sådär
Vi behöver inte älta det mer, nej, vad vi tycker. Det är bara att rycka upp sig lite grann här nu för många människor. Och som sagt, Sida har en trevlig logga. Den kan man tolka lite som man tycker, helt enkelt. Och ja, det är en ny färjelinje på gång mellan Gotland och Tyskland. Och det kan man ju undra hur Tullverket ser på. Ja. De har ju en oerhörd brist på pengar som alla myndigheter har. Mm. Och det där är någonting som... Så en ny färgelinje, ja, eller precis, kanske? Ja, ja, jag exakt. Vet inte, kanske ska de hyra in lite hjälp från Stena eller någonting. Det gäller tullverksamheten alltså. Ja, det, precis. Det, sådär, exakt. Och påven hyllar Putin, det är ju naturligtvis fantastiskt. En felsägning. Ja, ja, felcitering då. Han citerar ju. Ja. Han tror liksom att, ja, säger att han... Tror det var Merkel. Ja, precis. Det var Putin och det hade han ingen aning om. Klart. Mm. Och Sverige släpper inte in folk från Israel längre. Om inte världens mest vaccinerade land så i alla fall ett utav de mest, ja, världens mest, precis, vaccinerade länder. Ja. Men de får inte komma hit. Nej. De är för väl vaccinerade. Det är helt enkelt. Och Japans premiärminister avgår efter bara ett år på posten. Och, ja, bakom historien har vi kört så många gånger så den... Ja, vi nu helt enkelt. För nu ska vi åka till Norrköping. Och direkt. Dra den en gång till. Ja, precis. Men det är inte först på söndag. Nej. Faktiskt. Och, men då måste vi ju andra sidan förbereda måndagsmyset redan ikväll och imorgon. Och sådär. Så det är vi har så vi klarar oss. Vi har så vi klarar oss. Precis alltså. Det är vikingarna som kommer upp igen, den här historieskrivningen. Mm. Det kommer att komma tillbaka som en envis, jag vet inte vad. Ja, det är det väl inte. Och ja, amerikanerna tycker väl vad de tycker om Sverige. Och Ryssland tycker vad de tycker om Sverige. Det får man också och, förstå. Ja, vad ska vi säga? Det är, man får förstå. Det här är på väg upp i ljuset av verkligheten. Det här handlar om opinionsbildning. Det handlar om optiken. Det gäller att få människor att förstå det här. Vi kan väl säga så här. Historiska beskrivningar om anledningar till utseende på tillvaron idag. Mm. Kan man säga. Det kommer komma upp. Mm. Och det här med NATO, det här med kalla kriget, beroendet av kärnvapnet och så vidare för att skapa det kalla kriget. Det kommer att komma fram. Mm. Och med det, Conny, så drar vi, va? Ja, packar väl ihop datorerna för vilken gång i ordningen nu. Mm. Och drar, helt enkelt. Lite och så faktiskt. Önskar vi er en trevlig helg på er resa genom helgen i det här. Mm. Och vi ska ha en trevlig helg också. Och sen hörs vi på måndag igen. Mm. Tack ska ni ha. Trevlig helg.